Okej, nu ringer jag till läkaren. Omkoppling sker. Ja, hej hej. Här är det ditt retum igen från Urfolksdomstolen. Ja, det här gäller Åke Karlsson som avled 31 oktober. Det är ett tag sedan. Och vi behöver helt enkelt få klarhet i vissa frågor här. Så, och, just det, får jag bara fråga en gång till. Vad heter du och var ringer du ifrån? Ditta Retuma. Vi har... Ja. Östersjö urfolksdomstol som behandlar det här ärendet. Och han ska ha minnesstund imorgon och vi har upptäckt att det är ingen som har sett hans kropp egentligen efter döden i sin helhet. Så vi behöver klargöra lite frågor. Så... Okej, vilka frågor har du? Ja, så vad var det egentligen... är det du som opererade honom sista stunden? Nej, utan jag jobbade natt. Jag jobbade jour den natten som han avled. Ja, och vem är det som tog hand om hans sista stund? Vem opererade honom? Det kan jag svara på också. Men jag tänkte bara säga att jag har ju kommunikation i första hand med patientens syster. Som väntar på svar från oss vad som har hänt. Ja, precis. Ja, har du pratat med henne? Det är natt där just nu. Vi har ju... Jag vet inte om du har pratat med henne någon gång. Jag har pratat med Magnus som är dödsbo. Delägare. Magnus Rosenblad. Och, ja, just det. Och det finns en till dödsbo delägare på Bromma kommun. De för vi kommunikation med. Och det är lite tidsproblem med... Kanada. Hon brukar sova när vi behöver ringa henne. Jag förstår. Jag tänkte om jag pratar med henne för att min plan är att hon ska få uppgifterna så snart de är klara. Vi har ringt dem på obduktionscentral, alltså obduktion. Och då har det varit fördröjt svar därifrån. Den utfördes ju för flera veckor sedan. Ja. De har väntat på svar på vissa analyser så vi hoppas fortfarande på att få svar så snart som möjligt. Så ni... till och med idag. Eller imorgon. Men imorgon är redan minnesstunden. Där får du svar på vad som har hänt, ja. Så det är ju lite olyckligt eftersom han är planerad för kremering redan imorgon och vi har inte fått obduktionen. Nej, just det, men den är ju utförd och klar. Och det finns ett svar redan, men det är inte signerat beroende på att man väntar på den sista analysen av patologen. Ja, ja. Så det har skett enligt konsens regler här på sjukhuset. Ja, men frågorna... Min plan har ju varit hela tiden att förmedla det här svaret till patientens närmsta anhörig, det vill säga syster som bor i Kanada. Men hon pratat med henne i telefon flera gånger. Men hon kommer ju inte närvara och det är för sent då. Vi behöver några svar nu. För vi måste bestämma nu om vi ska fördröja kremeringen eller inte. Och då är du en nyckelperson. Ja. Då är du en nyckelperson. Men vi skulle ju behöva också veta den här läkaren som var med vid hans bortgång. Som, ja, det var jag. Ja, så... Okej, okay. Så frågan är, opererades han andra gång? Eller just vid bortgången? Eller det behövdes inte? Ja, på natten så opererade vi honom också för att se om vi kunde hjälpa honom. Och det kunde vi inte. Så han har gjort två operationer. Ja, ja. Ja. Och han gjorde en akut operation. Men... Så frågan är... Så... Men frågan är ju då att eftersom ingen har sett hans... Om hans kropp är hel. Det är det som är frågan, ja. Här som de vänner och anhöriga har behov att utreda. Och... det har ju tagit sån tid. Så
obduktionsdokumentet är förhalad. Så det kanske behöver skjutas upp den här kremeringen. Är det någonting som du kan påverka? Nej, det kan jag inte påverka. Det väljer ju de så att säga, anhöriga efterlevande hur man gör med kremering förstås. Och ja. Vi har ju utfört en obduktion så vi vet att vi kommer få de svar vi vill på vad som har hänt. Ja, och så... Och det finns ju inte någon misstanke om någonting som gör att vi behöver ytterligare information från kroppen. Ja, ja. Så frågan är, vilken operationsmetod användes? Är det öppen abdominal eller open chest? Vilket användes? Det var open chest, den första operationen. Första, ja. Och, ja. Och den andra? Ja, den andra var också för att se. Ja. Men jag måste fråga, det var ringde från en domstol? Ja, det är Östersjö urfolksdomstolen. Just det, och vilken koppling har du till det här fallet? Det är ju Åke var faktiskt aktiv medlem i föreningen och vi är hans närmaste anhöriga här. Hans syster bor ju i Kanada, hon kommer inte ens till begravningen. Ja. Så vi har ju levt... Jag förstår att ni vill ha svar på vad som har hänt. Vi har ju som sagt, jag har pratat också med hans vän här och sagt att vi hela tiden väntar på svaret på obduktionen. Vi har inte fått svar om hans organ har varit donerade eller någonting. Det behöver de också veta. Nej, det har de absolut inte varit. Han har inte deltagit i någon organtransplantations... Nej, absolut inte. Han har inte donerat organ? Nej, det har han inte gjort, kan jag säga. Okej, så han borde vara i sin helhet vid kremeringen då? Ja, absolut. Däremot har vi utfört en medicinsk obduktion på kroppen. Ja, ja, det är förståeligt. Men det var den viktigaste frågan som vänner och anhöriga har inte fått svar på. Jag förstår. Alltså, utifrån en medicinsk synvinkel så finns det inga hinder för att göra en kremering. Så att säga. Vi har gjort obduktion och vi vet att vi får svar där på vad som har hänt. Ja. Och, någon annan synvinkel vill avvaktas av de anhöriga med en kremering så är det absolut ingenting som sjukvården påverkar. Ja, ja, ja. Det har vi ingenting med att göra kan man säga. Det bestämmer inte vi vad man vill göra med sina efterlevande, vad man gör med kvarleverna. Ja. Men kan du säga diagnosen? Vad är dödsorsaken? Ja, det kan jag säga också. Men jag måste bara utreda lite det här med... Man har ju fortfarande det här med sekretess. Jag har ju sagt att vi kommunicerar med familjen i första hand. Ja, jag förstår det. Vi måste få lite papper på, liksom, så att säga. Men jag vet att han har nära vänner som vill veta vad som har hänt. Men då måste jag fråga systern liksom, om det är okej att de får informationen också. Och till vänner som har ringt hit, som inte minst vad han heter, så har jag sagt att så fort vi vet så kommer vi skicka... bakgrunden till systern och så får man prata med systern istället. Jo, men det handlar om kremeringen som är imorgon så vi måste få svar idag. Och hon sover just nu. Jag vet, vad tycker systern om kremeringen då? Nej, men vi alla är tillfreds med kremeringen. Vi är bara, vi bara behöver bestämma tidpunkten för den så att vi har fått veta diagnosen. Jag förstår. Och det har vi inte fått. Diagnosen är ju också helt klar så att säga. Diagnosen var ju att man kom in med allvarlig sjukdom i sin kroppspulsål och opererades för den. Ja, men han mådde ju jättebra 30:e och han ringde alla människor. Och det var ju... Och någonting hände efteråt, ja. Ja, precis. Det har det absolut gjort. Det finns ju allvarliga komplikationer som inträffar med kroppspulsålen när den är sjuk. Absolut. Och det är det som är vår misstanke i första hand. Att den helt enkelt har gått sönder. Han fick ju blödningar. Jag vet inte hur mycket jag får säga till dig heller egentligen så att säga. Utan det är fortfarande sekretess. Utan jag vill prata med systern i Kanada först. Ja, ja, men då får vi skjuta upp den här. Vi brukar ju ha kommunikation med en förstahandsanhörig i första hand. Så att jag inte... Jag förstår det, men nu är det så att hon verkligen är inte här och kommer inte. Så vi måste ta beslut, vi är hans närmaste vänner och
Jag förstår det. Jag tycker ni borde involvera hans syskon också i de här besluten. Så ja, men absolut. Men de är ju inte. Jag förstår att det är en tidsskillnad. En tidsskillnad förstår jag också. Det var ett problem för oss också. Det är svårt att hitta en bra tid. Förresten, vilken tid brukar ni höras? Vilket är bra på tid? Har du kanske säga det? Ja, de är tror jag 8 timmar efter. Så man får ringa liksom. Man får tänka att hon vaknar klockan 16 ungefär. Ja, men det låter bra, ja. Ja, man pratar med henne och löser det här. Det här är en fråga som inte har med sjukvården att göra, så att säga. Så du kan ju då hävda att hans organ är på plats och det har inte skett någon transplantation av hans organ? Ja, absolut. Det gör vi aldrig utan att fråga. Så är det. Ja, sen är det nästa fråga. Finns det möjligtvis några, kan det finnas några medicinska grupper som inte du känner till kanske eller har märkt av organiserade, som skulle kunna vara organtransplantations, skulle han haft någon möjlighet att behandlas efter att du hade gått och hans organ kunde plockas efter att du hade lämnat honom? Det var absolut ingen misstänk om. På er avdelning ingenting sånt ni har märkt eller någonting? Nej, det förekommer absolut inte. Det är ju absolut brottsligt att ta någons organ utan att fråga. Jo, det är brottsligt visst, men du vet, det pågår ju övertag av sjukhusen nu av utländsk makt. Sant Göran är franskt nu och det är mycket som händer nu. Jag förstår. Vad är din yrkesroll i det här? Ja, som sagt, det är domstol som utreder det här ärendet. Urfolksdomstolen. Just det, och vilka domstolen? Är det en officiell domstol i Sveriges rättsväsen? Ja, det är en väldigt bra fråga. För tyvärr så Sveriges alla domstolar är registrerade i USA som businessbolag. De här som ja, du... Jag får en känsla av att det här inte, att det här samtalet inte är ett juridiskt samtal. Det är det inte. Det är inte inom romerska rätten som är ett utländska businessbolag. Det är inte svenskt. Det är inom urfolksdomsrätt. Urfolkssed som har gällt här i tusentals år. Tusentals år har gällt den här domsrätten här. Och den går inte att ropa. Och vi måste se hans kropp. Vi måste se hans kropp innan han läggs in. För ingen har sett den. Jag vet inte vad det finns nu, men man får ju... Jo, vi vet det. Vi kommer gå vidare med det här ärendet, men ni får också hålla utkik så att på era avdelningar inte kommer in utländska. Men om ni inte vill kremera så gör inte det. Jo, vi vill. Men vi kanske skjuter upp det. Om man vill titta på kroppen så får man alltid göra det. Man kan skjuta upp det helt enkelt, precis. Men tack så jättemycket för din tid. Det är överhuvudtaget. Och det finns inga misstankar om att någonting sånt. Ja, men vad bra. Vad bra att ni håller ordning på era avdelningar. Det är jätteviktigt. Det gör vi. Och så fort som vi har fått svar på vad som har hänt, det vill säga från patologen, så kommer jag meddela det till patientens närmaste anhörig, det vill säga systern. Ja, men han har också dödsbo. Hon har sagt att hon kommer meddela de andra anhöriga också efteråt. Och hon har också telefonnummer till dem. Jag vet att det finns en nära vän. Ja, de pratar med varandra så fort de vet. Tack så jättemycket för det här samtalet och lycka till. Tack så mycket. Absolut. Ditta, D-I-T-T-A. Ja, ett ögonblick. Absolut, du måste skriva upp det precis. D-I-T-T-A. D-I-T-T-A och efternamnet är Retoma Rickard Ivar Erik. Rickard Ivar Erik. Tore, Ulla, Martin, Anna, Retoma. Ulla, Martina, Retoma. Ja. Du ringer alltså från urfolkstinget. Urfolksdomstolen, jättebra. Okej, tack så mycket. Tack så jättemycket och lycka till med allt. Hej, hej. Ja, tack.